Det blev inte lugnt. Det skulle bli lugnt, men det blev inte lugnt. 1917, hungerns år. 1917, hungerns år. Måndag den 16. Klockan 12. Stannar maskinerna. Då stänker han stål. Stannar behandling. Varenda maskin. Stannar maskinerna. I hela industrin. Från byggarlasse. Från slitmaterial. Drömmar det människor. I hundratal. Gubbar från hamnen. Från kajen. Och däck som är droppar. Hamnen. De är hungriga. Starka. Och slina. Och blå. De är rännlar och bäckar. De är trötta på att köra vid hamnans bord. De är bäckar och åar som bildar en flod. De är bäckar och åar som bildar en flod. Ifrån öster och väster och söder och norr. Vem är karl på lådan där nere? Gustafsson på slitmaterial, du hör det frans. Vad säger han? Jag hör inte vad han säger. Det är illa ställt för de fattiga folkklasserna. Sedan de lyckligare lottade haft tillfälle och bättre förser sig. Vi har alla skuld i systemet för sent, eftersom vi själva är gjort slut därpå. Nu är handlingens stund kommen. Strid var det vår lösen. Ska vi göra en liten cesur som heter, en taktvila, en liten tystnad efter. Nu är handlingens stund kommen. Och då gör Lasse någonting där. Så vi börjar väldigt litet. Det är väldigt, väldigt lystigt, men att det kommer någonting. Ja! Eller någonting så. Nu är handlingens stund kommen. Ja! Strid var det vår lösen. Vi tar det en till. Nu är handlingens stund kommen. Så jag bara tänkte, nu är handlingens stund kommen. Att det bara kan vara kort tystnad innan och sen. Ja! Och så kan din hand vara kvar här, Lasse. När han börjar prata så att det är långsamt, så det blir jag på. Yes! Nu är handlingens stund kommen. Ja! Strid var det vår lösning. Alla tittar, Lasse då. Ja. Strid på kniven så länge slavsystemet finns kvar. Och vi slår ofta och hårt, och vampyrklassen vrida sig under varje slag. Vi svetsar sig allt starkare och starkare våra exploatörer. Det är klass som går om jorden och allt vad det är på här. Måtte den tanken med eldskrift brännas in i varje arbetares hjärna. Kan vi ha ett ja? Ungefär som när vi har gjort det där, när vi gjorde det där, när det blev en oro, där det gick fram och tillbaka. Men det gör ingenting som i kroppen, utan bara liksom... På stället. Mm. Ja. Mm. Får se. Vem är du av sidan?
Det är illa ställt för de fattigare folkklasserna.
sedan ni lyckligt lottade haft tillfälle och bättre förseelser. Vi har alla skuld i systemet för sent, eftersom vi själva ej gjort något däråt. Nu är handlingens stund kommen. Ja! Strid var det vår lösen. Strid på kniven så länge slavsystemet finns kvar. Och vi slår ofta och hårt. Och vår vampyrklassen vridas under slagen. Vi svetsas i allt starkare och starkare samman. Våra exploatörer, en klass som når om jorden och allt vad där är på är. Ja. Måste den tanken med eldskrift brännas in i varje arbetares hjärna. Ja. Det finns ingen, inte en enda möjlighet att vinna verkliga framsteg utan starka organisationer. Alla man i, ingen utanför organisationen. Vi är med! Lever solidariteten bland arbetarna. Ja! Senare fråga för vad vi har. Alltså, jag vill... Hallå? Ja.
Jag vill att den där gruppen som har varit där uppe går och sätter sig här, alltså där Anneli sitter så här, så att det inte är upptaget där. Ja? Nej, det är viktigt att de som har längst väg har kortast väg. Det är det väl inte? Nej, det är det inte. De går ju så här för att det var snyggt för publiken. Och då är det bara liksom... Då kanske det är den här gruppen som fortsätter. Jag tror det, för ni har mera tid på er. Men det är det uppåt. Vi tar utgången en gång till, ska vi se. Men det är ju flest stolar här. Ni kräver att ni
Får jag säga en sak? Vi hade ju också tar eran sväng. Pröva det en gång. Ja. Eva, ska inte de sjunga på segrar arbetsmarknaden? Ja, bra. Jo, men sjunger inte en jo? Jo, men det är, man fyller in, man faller in i det som sjungs på. Ja, det är bara att titta i texten på sista versen. Det är den jag har. Ja, i en annan text. Mm. Alla går ut sjungande stå, fortsätter att nynna tills alla, tills scenen är klar för nästa. Ja? Börja spela där också scenen också så jag får se hur det ser ut. Nu ska vi ha bord och grejer på plats. Ja, just det. Var är bordet? Det är där bak. Det är egentligen ett längre bord jag har haft, men kan ta det där till längre. Det står med den. Det står så jag tar det. Nej, jag bara så var som det är väldigt fint att det är mina bordet. Gilla. Ja, eftersom vi har följat i och dessutom att det är, fattigt här faktiskt. Men det är protokollet. Protokollet. Ja, det är protokollet. Då kan vi göra det hela bordet igen. Jag vet inte hur stor. Fast det kanske inte går att man får stressa på att äta. Okej, vi ser. Då tar vi det. Lever solidariteten bland arbetarna. Ja! Ja, det är ett glädje!
går ut, hörni. Fanbäraren har det hela vägen ut med sin stolta fan. Så. Yes! Då tar vi detta. Leve! Leve solidariteten bland arbetarna! Ja! Telefonsamtal till Stockholm 2091. Här kan jag veta.
Om avvisande svar på dessa våra krav erhålles, komma. Är det vår kraft avsikt, komma, att vi, komma, då så anses lämpligt sätta all den kraft som vi är i besittning av bakom dessa våra krav. Hallå? Är det tidningen Socialdemokrater? Ja, goddag redaktör. Det här är jag som på Västervik igen, ja. Har ni fått resolutionen? Jag sa, har ni fått resolutionen? Fan också! Ja, men det blöts! Hallå reaktor! Ja, rösträtten. Nej, det står ingenting om rösträtten i resolutionen. Därför att det togs inte upp på mötet. Det var ingen som sa något om rösträtten. Tänker ni skriva någonting om resolutionen eller inte? Hallå? Just det, tänker ni trycka resolutionen, ja, eller kan inte jävla skit komma där så blir det mer överraskande? Komma igen. Ja, eller komma där, för att vi kommer ihåg detta. Ja. Det kommer så fort på, det är liksom lite... Varför vi prövar en gång? Det är jätteroligt. Ska jag säga en till då? Nej, att vi prövar där när liksom man tror att den andra är kvar i luren. Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Jävla skit. Säger ungarna. Ja. Men igen, eller? Nej, jag tänkte första gången kunde man pröva. Att det är första gången? Ja, för det kommer nästan lite för fort på, så att man hinner... Jag tror att det blir roligare. Men då tar vi bort de tar efter sin far. Ja, du tar ut en replik. Ja, de tar efter sin far. Och sen du ska inte svära så barnen hör det, och de tar efter sin far. Ja, de tar efter sin far. Så att sen pratar han vidare och sen kommer plötsligt jävla skit. Ja. Och då kommer det in här. Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Och då är det kort tystnad och sen kommer jävla skit. Och då blir han så här, gud, tänk om det hördes i luren nu också. Vet du vad? Lasse, det är väl jättekul. Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Och så dröjer svaret och så hörs det jävla skit. Och då hör du att de lägger på. Och då är det frågan om jag ska ha sagt Jansson innan. För att jag vill stoppa honom från att svära och så svär de ändå. Ja, han kan ju... Men alltså, jag tror inte att han har fått... Han väntar på svar här. Så att det är när de säger jävla skit, då hörs det på redaktionen. Och då lägger de på. Så då tar vi på Jansson efter där också. Eller om inte ungarna säger jävla skit först, han stirrar på luren. De la på och så säger han jävla skit. Och då kommer Jansson. Just det. Det är lite roligt. Det blir nästan som en dialog mellan barnen och honom. Jävla skit. Ja, jävla skit. Och sen... Jansson. Nu svär alla i familjen. Ja. Okay.
jävla skit är väldigt modern skor den här sen. Ganska. Vill du att du ska vara fan också hela vägen eller? Nej, jag tror att jag kör med fan också egentligen. Jag vet inte. Ja, det är inte så jättenoga. Nej, det är inte så jättenoga tycker Karsten. Kör med jävla skiten. Okay. Eller ungarna kör jävla skit, de har hört dig säga det och så säger du fan också. Ja, jag tror det. Ja. Okej. Okay. Ja, då prövar vi. Hallå, är det tidningen Socialdemokraten? Och där kan du väl vara jätteglad först och positiv. Ja, ja. Hallå, är det tidningen Socialdemokraten? Ja, goddag redaktör. Här är Jansson från Västervik igen, ja. Ja, har ni fått resolutionen? Jag sa, har ni fått resolutionen? Fan också! Du kan inte svära. Ja, men det bröts! De träffar sin far. Ring, ring! Hallå, redaktör. Ja. Rösträtten. Nej, det står ingenting om rösträtten i resolutionen, nej. Nej, därför att det togs inte upp på mötet. Det var ingen som sa något om rösträtten. Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Jävla skit. Jävla skit! Hallå? Fan också! Ja, men det, här är det fullt med uppror i stan. Och i Stockholm har de inte annat huvud än rösträtt. Förbrynande sosar. Inte nu så sig själv, Jansson. Jo, men i Västervik. Kan vi titta på det här med fiskhandlare och allt upp också? Jättebra. Jag tänkte bara på en sak som jag tyckte skulle vara fin om det går. Jag vet att jag blir trångt här i bordet. Men om... Där sitter... Jo, Selin. Men det kommer vara en rak linje här. Det kommer nog vara... Ja, precis. Så att vi får lite arbetskontakt med alla. Och de kommer ju sitta och käka här. De kommer ju ha fullt med fläppar så att de kommer inte... De kommer inte ha fullt med fläppar. Ja, så ni också klämmer dig. Jävla skit! Jävla skit! 1, 2, 3. Jävla skit! Fan också! Ja, men det är regn på! Så att ni är liksom i... Ja. Ja. Mm. Ja, fan också! Mm. Nu ska vi se, då är det alltså... Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Dan, jävla skit! Allihopa, bara jag vill höra er två själva igång. 1, ropa ut. 2, 3. Jävla skit! Bra! Fan också! Ja. Nu tar vi det alla. Tänker ni trycka resolutionen eller inte? Vi tar det igång. Nu tänker ni trycka resolutionen eller inte? Då tänker ni trycka resolutionen eller inte? Jävla skit! Ja, fan också! Ni lurar mig och svär. Nu är det kört alltså. Kan ni också tjejer? Jävla skit alltså! Åh, då i Stockholm tänker vi inte trycka det som pappa har skrivit. Jävla skit! Vi ser på era kroppar de är med i ordet. En gång till. Okej, ja. Jo, tänker ni trycka resolutionen eller inte? Jävla skit! Ja, fan också! Jansson! Här är det fullt uppror i stan. Och i Stockholm har det inget annat för sig i huvudet än att tänka på rösträttet. Brynande sossar! Men Jansson, inte du sossar själv? Jo, men i Västervik. Fiskhandlar in, va? Får vi se på det?
Och där är en till. I den som, för ni kommer ju ha att ni ska köpa fisk, eller hur? Ja. Och du kommer, för du har ju den fisken med dig. Du sätter dig väl i hela djur på honom. Det kommer vara fler som ska ta fram. Är det hur det är? Tack. Det är bra med fler som. Nej, jag får ta här. Ja, tills han. Just det. Och det är väl jättebra då att du tar in publiken i den också. Paragraf 3. Eftersom det blir en liten växling här med folk som kommer upp på scenen. Paragraf 3. Besluts att uppvakta stadens fiskhandlare och söka med dem förhandla om nedsättning av fiskpriset. Vem är fiskhandlaren? Men då borde det vara ju alltså fiskhandlare att du tittar där. På något sätt, du ser framför dig. De är ju inte här i rummet. Fiskhandlare och du liksom, om du har stått så här. Ja, så. Ja, så när han tittar på dig så kan du väl ta ner festen så vi ser att det är du som är fiskhandlare. Så att det händer någonting med dig i din kropp. När han säger fiskhandlare. Visst, din pappa var ju fiskhandlare. Tänk efter hur stod han när han stod ner på torget och sålde fisk. Han stod väl inte med händerna i det? Ja, han stod inte med älvgården heller. Men låtsas att du har en ditt hörta upp den där då och fiskhandlare. Och så blir ja. Du får jag in den i armarna. Va? Du får jag in den i armarna om jag tar mig kort. Ja, det är det viktigaste att du säger fisk. Ja. Men när han säger fiskhandlare, då kan du ta emot fiskhandlare och sen vrida dig ut så hela publiken ser. Ja, naturligtvis. Ja, vad bra. För det är sådana där, vi kallar det liksom för fönster. Mm. Man gör ett fönster och en inzoomning liksom. Mm. Med en filmkamera på den i den. Fiskhandlare, så att du luftar där också, Lasse. Kör ner. Ja, paragraf. Paragraf 3. Besluts att uppvakta stadens fiskhandlare. Och där, just på ordet fiskhandlare kommer rörelsen. Ja, bra. Och söka med den förhandla om nedsättning av fiskpriset. Nu är det som kommer här. Arbetarrepresentant. Ja. Samt om möjligt även om tillfälle att få kontrollera deras vinster i staden. Punkt. Fiskhandlarna. Här står det trampet blir ännu starkare men det är inget som vi har med eller? Fiskhandlarna visade sig synnerligen villiga att ingå i förhandlingar och följande överenskommelse slöts med det. Kolon. Skakar ni i hand eller nej? Nej, nu ska du tömma fisk med mig. Ja, så är det för lite. Men ni tömmer väl fisk innan vi har överens? Ja, så är det. Jag skulle göra att du skulle titta på oss eller något. Ja, det tror jag. Men ni ska ta den lådan som han har fisken i som står på. Vi ställer ett med i den korgen och tar den lådan som är framför Christer, för han har fisken, inte ni. Ja, ni har ju inte fått köpa någon fisk. Nej, inte köpt. Vi får ta det igen. Men Armin gör det som inte har någon korg. Ni ska allihopa göra det. Det kommer behöva vara flera. Det kommer behöva göra så. Men var det inte så att när du kommer fram så
Eller ni fisken över. Ja, eller det brödet. Ska vi ta det där från att du kommer fram? Eller? Här står det i manus. Besluts att uppvakta stadens fiskhandlare. Ja, det är jag det. Och söka med dem förhandla om nedsättning av fiskpriset. Aj, aj, aj. Fiskhandlaren skakar på huvudet. Men kan ni också blåsa? Det står fram, Mats. Är det inte jättebra att de börjar? Så här ser det ut här. Jag tror det ska komma från sidorna också, alltså att, alltså att det kommer svagt fram från sidorna. Alla som sitter kan stampa också. Inte ni, för ni är en annan scen. Ja. Och då kommer det på efter i så fall här. Vänta ett tag, stopp. Paragraf 3. Beslöts att uppvakta stadens fiskhandlare. Det är jag det. Jag vet inte om du tar upp eller sätter ner korg. Och söka med dem förhandla om nedsättning av fiskpriset. Dadadap. Boink, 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 boink. Nedsättning av fiskpriset. Samt om möjligt. Kan vi fortsätta att stampa? Så det hotet har inte... Samt om möjligt är de tillfälle att kontrollera deras vinster i staden. Fiskhandlarna visade sig synnerligen villiga att ingå i förhandlingar och följande överenskommelser slöts med det. Undertecknade fiskhandlarna i Västervik förbinda oss här med att vi utövandet av vår rörelse i första hand tillse att marknaden här i staden tillgodoses till rimligt pris. Vidare förbinder vi oss att låta representanter för arbetarna kontrollera att vi ej tillskansar oss oskälig vinst. Här står det att det skakar livligt hand, men det är kanske är för sent. Går ni och sätter er efter det här, eller? Ja. Och då är du kvar här. Är det, och din fisklåda är tom, va? Ja, den är tom nu. Ja. Jag står upp till knä. Ja, och, men stå lite mot publiken alldeles så här. Ja, precis. Och lite längre, så vi inte på de andra. Så, jättebra. Ja. Okej. Okay. Jag funderar, alltså behövs jag vara med här egentligen? För handlar de inte med tjejerna bara? Nej, det är du som gör att han blir så svag. Okej. Jag får lyfta på hatten. Eftersom det ska vara fisk här och allt möjligt så kanske det här tar lite längre tid. Men vi tar undertecknade fiskhandlare i Västervik. Undertecknade fiskhandlande i Västervik förbinda oss härmed att vid utövandet av vår rörelse i första hand tillser att marknaden här i staden tillgodoses till rimligt pris. Ja. Och då går väl vi ut och du skakar hand med fiskhandlaren, arbetarrepresentanten. Vi lägger det där som det står, för det är lite bättre att det blir färdigt just där. Okej, punkt. Ni går och du skakar hand. 1, 2, 3.
Punkt. Här i staden tillgodoses till rimligt pris. Punkt. Då måste du gå fram, Michel. Ja, jag går fram. Jag tänker att han går fram till mig. Men... Ja, okej. Eller han går fram. För att jag liksom... Ja, precis. Du är makten och du tvingas gå till... Ja. Okej. Till rimligt pris. Punkt. Ja. Vidare. Men, vänta, låt dem göra detta. Ni får inte ta för lång tid. Nej. Ja. Tack, tack, tack. Ja. Åh, gud vad det fisk. Gå. Och så går ni ut, bägge två. Jag går tillbaka hit där jag kommer ifrån. Ja. Så sen kommer väl... Vidare förbindar vi oss att låta representanter för arbetarna kontrollera att vi ej tillskansar oss oskälig vinst. Punkt. Ja, och där kom det där som de gjorde nu. Och så kommer paragraf 4 när de har gått ut. Paragraf 4. Bageriidkare Röjtedal besöktes därefter och lämnade förbindelse att nedsätta priset på småbröd. Från 3 till 2 öre styck. Punkt. Därmed följde att priset på kaffe och kaféernas nedsattes från 30 till 25 öre per kopp. Jag sa, 700. Ja, så du måste komma. Nej, jag har inte tid. Du måste komma. Ja, så. Du kan väl ha så bråttom så att du liksom... Oj, hjälpen, jag har öppnat för dem. Här är han. Ja, det är jättefint. Ja. Det är nästan så där. Du behöver hamna där då, för att du ska se att han går ut sen. Ja, precis. Ja, så att, men alltså, varför är det lite om du orkar? Låt som, men är det så många här? Det är så många. Följde att priset på kaffe och kaféernas nedsattes från 30 till 25 öre per kopp. Jansson, du måste komma! Jag har inte tid! Kom, Jansson! Skriva på kollen, du måste komma, du står din jävla ute säng hos han med Waitlar och tagit bröd. Det är inte att betala för sig, ja, kan du tänka? Va? Ja, men... Och hon är här till säng och fastän gör på honom. Och så korvar han att hon fastnar på svarta Samuelsson. Och så har han varit inne på stadsopellet och ställt spräng på gästerna. Och vad tar ni vägen? Här ska, om ni har haft rekvisita där, bort med rekvisita och sen så kanske bordet hamnar då hemma hos doktorinnan och doktorn. Bara på ett annat sätt, det vet inte jag. Men vad bra, vad roligt att se! Här blir det jättebra. Det är en halvtimme kvar. Ska vi försöka göra ett genombrott om det vi gjorde igår? Ja, det gör vi. Påminna oss lite. Ja. Det är bara en halvtimme kvar till klockan 1. Ja. Ja. Men vad roligt det här var att se. Man ser lite ut med. Ja. Kan du ha hört vad vi sa? Kapten. I am Martin Luther. I'm Martin Luther. Come with me. And this country is the town of Anibal Saga. I stood here on this very spot and could do nothing else and did nothing. Så fort musiken börjar så rulla in. In! Och sen så här försöker jag. Come along. Oh.
hund. Står du i trappen eller är du redan eller? Jag tror att jag är upp till det. Men det är ganska hög i det där podiet. Och du står väl också där först? Ja, det är fint att vi alla har hattar som står där också. Jag kommer från det där. Så att, jag vet. Rusar upp och sätter på hatt och av mina jackar kanske. Det kan vi göra så som Eva tänkte här, att du tar kanonhörs vad vi sa och så. Men Eva, ni ser på rotundan, alltså på dansbanan, inte på scenen. Jo, hon är uppe på scenen först. För då är det där, Eva, för scenen är ju där. Orkestern sitter där? Ja, den sitter där, för den snett och ner så sitter de. I själva rummet. Och du är 80 centimeter, du är 80 centimeter upp ifrån rotundan. Nej, framför. Så de är längre ner egentligen. Jaha, det är inte så många kulor, de är där borta. De är, det kommer bara vara 13 kulor. Det finns gott som utrymme. Då är Mats också där egentligen. Okej, 80 centimeter upp ifrån scenbanan. Eller livet där. Vad som ni vet. Om du ska hoppa ner på scenen så är det ju långt. Man har hört vad vi sagt. Kappen! Välkomna till Västerviks folkets park! Ja! Sluta ni och dansa lite!
denna 1 maj 1917 arbetarklassens eget högtidsdag. Ser ni? Jajamensan. Oj. Sjukbarn och de tombola är rövna. Välkommen! Försumma inte och pröva. Ja, just det. Men jag försummar inte att pröva lycka, kan du säga det? Ja, jag försummar inte att pröva lycka med sjukbarn. Ja, det är det jag vill göra. Dansbiljetter av 500 stycken tillhandahålles i kiosket. Jajamän, varsågod. Intag av alkohol att jag dricker är strängligen förbjudet och över för friskare personer. De kommer att avvisas genom parken genom ordningsvaktarnas försorg. Återigen, varmt välkomna! Jag säger bara att vi skulle ha fortsatt strejken. Baga något med på. Att sänka priset på små franska från 3 till 2 öre. Det är 33% det. Och skohandeln har gått med på sänka priset mellan 12% och 25%. Jo. Förutsatt att de arbetarna handlar hos honom och inte hos konkurrenten. 9000 arbetare som agerar för 1 april Västerås. 21 april. 20000 i Stockholm. Eskilstuna, Linköping, Norrköping, 25000, 25 april i Malmö, 40000 i Göteborg, och här dansar vi som förlåter. Vi behöver 4 man till en kommitté som ska övervaka mjölkfördelningen på mejeriet. Vill du vara med? Nej. Ja, jag säger bara en sak, så jag tänker inte gå i onödan och nej. Nästa år, då är jag min egen. Pappa, inte en dag i onödan att jag tänker mogna kastén hos Flink. Det är rätt. Pappa, jag är törstig. Det är klart. Det bästa hade varit om stenungarna hade kunnat ha vett och vänta med att göra det med ro tills vi hade fått en ordning på Vänsterpartiet. Ystad, Morgongåva, Mora, Kramfors, Borås, Huskvarna, Skövde, Örebro, Borås. Det är som en vårflåse plus, ja, än är det inte för sent. Vänta. Kavajens avsked slutar. Där, och kovan ska komma igång. Ja, precis. Klar. Så ni får inte köra över musikslut här. Pappa, vi tar det där igen med. Det
Det bästa hade varit så glöm inte publiken här. Okay. Och så tänkte jag, Mola, vårflora släpp lös Jansson. Än är det inte för sent, då skulle man börja göra en liten förflyttning. Alltså, fiskhandlarna har bett om tillstånd så att det blir rött. Och så är det ny, men det är ett stopp här då. Och ni fattar, eftersom doktorn och de kommer, så kommer de in här, så får ni nästan liksom backa lite. Det kan vara bra, så blir det sena tidigt. Ska vi kolla på det? Men då tar vi ifrån konvaljens avsked, applåd, och så går det på kovan kommer. Stenhuggarna har haft vett att vänta med att göra revolution tills vi hade fått en ordning på Vänsterpartiet. Men nu är det som det är. Ystad, Borgåva, Nora, Kramfors, Borås, Husqvarna, Mora, Skövde, Smedjebacken, Örebro, Borås. Det är som en vårflod har släppt av sig. Än är det inte för sent. Fiskhandlarna har med en tillstånd att få exportera fisk från Västerbyn. De har så mycket som de kan inte sälja av det. Vad tycker du om det? Strömming hit och strömming dit. Ett eller mindre för småkraftskatt. Är det revolution? Det är inte kattskydd, Gustafsson. Det är inte kattskydd. Det här... Du, det är inte de här fritidshällopriserna nu. Det är vi som kan bestämma vinsterna på fiskhandlarna. Ja? Och det här är bara början. Steg för steg som vi bygger det nya. Och den får bröst igen. Jag ger fan i vad som är fett. Ska vi gå in? Min folk finns här. Backa inte ner. Kommer aldrig på fråga. Men varför ni? Men vi går in och tittar bara. Tittar? Det är väl ingen zoologisk trädgård heller. Var inte fånig. Kom nu. Du glömmer en sak. Fackföreningarna i Västervik hade omröstning om att lägga och fortsätta strejken. Och alla fackföreningarna röstade nej. Hela Sverige reste sig. Hela Sverige reste sig. Ja. Reste sig så ska hjärtat Saga komma igång. Men igår bestämdes det att du glömmer en sak skulle vara i tystnad. Nej, men det var bara om den var helt fel. Det var en räddning. Det är räddnings... Det är räddning om det. Ja, det är plan B. Yes. Men det är inte plan A. Och nu blev det rätt så att säga. Det blev plan A. Bra. Då vet jag. För det är så roligt. Hela Sverige reste sig har vi också. Då blir det liksom att man också är i boken också. Bra. Bra. Hela Sverige reste sig. Ja, hela Sverige reste sig. Hela Sverige gick ut och demonstrerade, men sen blev hela Sverige hungrig och hela Sverige började frysa om fötterna och gick hem. Tänk Gustafsson, tänk om folket inte vill ha makt. Tänk om folket tycker det är tråkigt att ha makt. Och att det är där folket behöver sådana som du och jag, Gustafsson. Ska vi dansa? Ska vi dansa? Talets gåva har det. När vi får röster kommer du att gå rakt in i stadsfullmäktige. Jag skiter i röstmätten har jag sagt. Men det kommer att sitta socialdemokrater i regeringen en vacker dag. Då kommer kunna bli statsråd, Gustafsson. Först sätter sig Karl på stadsrådstaburetten. Sen sätter sig taburetten på Karl. Till det varken är kraft eller klasskänsla kvar i honom. Här får de vara långt med det. Men såg du kön till kaféet och jag ställer mig inte i kö, men det är som en slagkosa. Titta riktigt noga, va? Tycker att de ser så farliga ut, va? Titta inte, Tore. Men jag tror att jag såg läget.
Får vi se vad det är, Gladys? Yeah! Du måste synas här bakom gubbarna, alltså lite längre fram, Gladys. Nej, inte gubbarna, utan gubbarna backar lite. Jag backar. Så. Där, så! Egen placering. Och just då smäller du så. Ja, just det. Bra! Ja. Det där. Titta noga, titta riktigt noga. Tycker du att de ser så farliga ut? Pang! Ett skott från skjutbanan. Alla tittar skjutbana. Titta inte, Tori, att du tror jag såg där sista borta i skjutbanan. Ja? Vi tar därifrån igen då. Titta! Ni dansar, eller? Ja. Mm. Och sen stannar jag väl upp i dans, tänker jag. Ja, men att alla hinner titta. Oj, vilken rad han ligger där. Ja. Så står där. Vi ska inte vara rad på det sättet. Vi måste vara i gruppen. Det är jättekonstigt. Bra! Titta noga, titta riktigt noga. Tycker att du ser så farliga ut. Pang! Alla hoppar till, titta Gladys. Titta inte, Tore. Men jag tror att jag ska läsa skjutbanan. Håll kvar din farliga skuld. Och stryk fort. Är vägen. Ställa mig här. Oh!
ta hand om hus, maten då? Gubbjävel! Allt! Fria du till en vacker liten flicka är det bra om du får ja. Men du hon är fast och vill dig skicka bort en dag. Var lika glad. Kan du hennes falske tog se strax du rädda dig. Minns dig kvar folks runt vad gör med det. Alla tusen finns det med. Ja! Det finns och det är en gammal sätt som råd jag ger. Lagarna sitter på den med tänkande på den med. I ömmen nu på hennes ring hon bara åt dig ner. Nej! Lägg min sig i en gammal sätt som råd jag ger. Ja, men det här är det sitt. En kvinna och en förhållbåd som man ska ha. Vad pratar hon? Ja, men Sven och jag har ju brytt sig in på fördelningsnätet och hotar med att stänga i kronor och hotar med att stänga i kronor och hotar med att stänga i kronor. Ingen sagt något till mig. Men det är över nu. Revolutionen är över, allt är slut. Åsa är fri. Vi har vunnit. Alla har gått hem. Och det, det ska Persson också göra. Och gå på era platser. 1, 2, 3. Av. La da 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 pa pa da do. Ja, ja, vem på er? Så nu går talet. Ja, nu går det säkert er där ni ska vara. Och även med vinkling och inte omständigt och så.
Så bevara allt det här för dig. Försök med en liten stund. Du kan bara ta 20 minuter. Och titta igenom och skriv ner. För just det här att var och en liksom tar ett eget ansvar för er djupet. Som man inte säger, men det säger Mats eller det är så. Naturligtvis också. Det är så kul, man blir så stolt när man liksom, just det, missar jag inte den kunden, eller ja, det missar jag, men det gör ju ingenting. Men man är medveten om det så att man liksom... Här är det viktiga med att skriva anteckningar lite. Jag står på hörsida, jag sitter på vänstersida, jag går fram där. Absolut, börja skriva för fort. Så att man själv kan ta. Ja. Mm. Och det är åtta steg, och sen åtta steg. Just det, vem jag står bakom eller vem jag har framför, om jag står i led och så och sådär. Ja. Ja, exakt. Den står jag bredvid. Till exempel. Men det underlättar ju varje gång vi ska ställa upp oss. Och sen den här naturligtvis, den här 1, 2, 3, 16. Och 16 sådana. Och sen gjorde vi liksom sakta dumpningar nu. Ja. Så vi kör den sakta. Ja, det kan vara bra med lite tempoväxlingar. För då kan man ta oss bort i den sen. Eva, tack. Thank you.